Först och främst tror jag det är som för de flesta att ALS är en hemsk sjukdom. Så jag tror att alla som har möjlighet och kan och vill engagera sig där. Nu har ni gjort väldigt mycket under första året. Hur ser du på brödernas långsiktiga relation till Börje Salming och ALS-stiftelsen? Ja, men vi bygger vår relation tajtare och tajtare. Så att jag ser bara att den kommer utvecklas och bli ännu närmare. Där har vi lite tur från båda sidor att vi har hockeyn gemensamt och det bidrar ju verkligen och att vi båda får en väldig vinning i samarbetet och när man har en sån effekt då vill man inte sluta med det. Jag tror varken stiftelsen vill det eller vi vill det, så att så länge vi båda sköter oss så kommer det här bli bra. Vad skulle du vilja säga till andra företag som kanske funderar på att göra något liknande som ni? Nej, men våga satsa på det, våga ta initiativ, våga lägga tid på det. Man får väldigt mycket tillbaka och att det är inte bara en utgift utan det är även något som bringar intäkter. Så att som företag så tror jag att du kan indirekt tjäna pengar på att göra sånt här i långa loppet och du får med dig också något bra utav det. Joakim. Hej Karin. Jag ska säga, är den på? Ja, jag vet inte. Nu? Tack. Hur mår du? Mycket bra, du? De är oroliga här vid bordet. Ja, det var några glas vin här, men gäller hålla kylan. Stort tack till er, allt ni gör med stiftelsen. Ni har ju bidragit en hel del. Hur mycket är det? Ja, men förra året gick vi med 700 000 kronor till stiftelsen. Vad ser du framåt då? Du har ju ganska mycket idéer och sådär, men vad har du nu i pipen? Nej, men det är som du och jag vet. Du kommer in som en jävla Duracell-Karin. Jag är en Duracell-Karin. Sen dagen efter 1000 mäss. Nu kör vi. Hur knyter vi ihop det här? Jag vill inte berätta det för alla andra, men vi har stora planer på gång. Och som jag sa i den här filmen också. Jag är affärsman. Vi alla är affärsmän. Och jag har gått in med 700 000, men jag har fått jävligt mycket ut av det. Både av Niklas Lidström och Stenmark och Rickard och dig. Ni har gjort så jäkla mycket för oss att vi ser som en vinning. Så jag ser inte ens som att jag har skänkt de pengarna utan ni givit tillbaka. Så det tycker jag du och hela stiftelsen ska ha en eloge till. Att ni jobbar på ett annorlunda sätt. Utan ni kommer inte att tigga pengar utan ni hittar synergier så att vi får ett värde av det. Så jag ser som att det här är ett samarbete. Så för mig är inte ens en utgift. För jag har fått värde tillbaka utav det ni har levererat för oss. Så ett stort tack tillbaka till er. Tack. Kan du säga någonting om det som är på gång? Nej, jag vill inte säga det. Men det är stora grejer. Du kommer jobba 24-7. Och ideellt. Och vi kommer tjäna jävligt mycket pengar på det. Och stiftelsen kommer få mycket pengar. Men det kommer bli jävligt bra. Nej, men vi har roliga grejer på gång, Karin. Vi har mycket ihop. Tack. Tack, Joakim. Tack. Glömde det.